Hej och välkommen till Slöjdvargen. Idag så ska jag visa lite förberedelser som man ska göra innan man börjar sy ihop läderdelen till sitt knivpådrag. Och då har du, som i andra video, du har klippt ut den där och sen så har du klippt ut det i det lädret som du ska sy i också. Det här är ju lite hårt och styvt och sådär, så att då behöver du blöta upp den. Så då gör jag det och lägger det i vasken så länge. Sådär. Och nu så ska jag skydda den där genom att ta lite bladpack. Eller plastfolie eller vad man kallar det för. Och sen så var det där som var bättre kanske. Så. River upp en bit. Så där lägger den på bänken. Skär av. Riv gärna inte av för att det blir så tråkigt för nästa som ska använda den här. Så då lägger jag kniven på, eller knivskaftet på där. Snurrar runt ett par varv. Så där. Ta bort det som jag tycker blir över så att det inte blir stora klumpar. Och sen så fäster jag fast det. Det är det som är bra med det här. Men har man lite plastfolie så funkar det med sån här små plastpåsar och lite tunnare modell också. Så, då har jag blött skinnet. Jag har skyddat den där. Nu ska jag fixa fram lite tråd. Plocka fram det ur min fina sylåda här. Och då brukar jag säga så här. Ta ungefär mellan vingspetsarna så långt. Mellan händerna så där. Och sen så tar du och klipper, skär av. Så. Sen behöver du en nål. Och det har jag lagt här. Då trär man det en i varje ände så man har en nål i varje ände. Då är man förberedd för att göra skomakarsömmen som jag visade i en annan film. Så. Och sen så har jag plockat fram fiklämman för att göra det här. Det jag gör nu det är att jag hämtar skinnet. Det är lite blött. Så. Sen nu ska jag börja forma det lite grann. Och då lägger jag det runt så som jag ska ha den så här. Med mitten och på det hållet som den sidan som jag ska ha söljan. Så börjar jag massera så här. Så att man formar den runt själva fästet på holken och runt knivskaftet. Så jag håller på ett tag så här och sen så kommer jag spänna fast den i fiklämman och börja sy skomakarsan. Så lycka till!